Varmt välkomna till denna julhälsning från litteraturscenen på Kulturhuset Stadsteatern. Jag heter Ingemar Fast och är konstnärlig ledare för just denna scen. Vad läser Filip Sandén? Så lyder rubriken för detta samtal. Och du förstår ni vem som har slagit sig ner vid min sida. Den förnämlige skådespelaren och regissören Filip Sandén. Och hörni, vi befinner oss på en institution under vars tak en mängd konstgenrer ryms. Och man kan ju säga att den här lilla människan som sitter här, ja, han är en slags vandrande allkonstvarelse. Teatern har jag nämnt. Mormor, där har vi skulptrisen Gladys Heyman. Morfar, ja, där har vi musiken i form av kompositören Gösta Nyström. Mamma, textilkonstnären Joy Sandén. Nu ska ni snart få möta, just det, läsaren Filip Sandén. Och han har plockat med sig en hög med böcker och han ska locka både er och mig att läsa dessa verk. Men innan dess så ska det musiceras. Av en person som växte upp i Umeå, utbildade sig i Piteå, som medverkat som musiker i ett flertal musikaler här på Stadsteatern. Trumpetaren Elin Andersson, som denna dag har tagit med sig det vackra flygelhornet. Och hon ska ytterligare sätta julstämningen på plats med jul, jul, strålande jul. Välkommen upp på scen, Elin. Tack, Elin. Filip, vad trevligt att du kunde komma förbi. Som av en händelse hade du lite böcker med dig också. Ja. Nu tänker jag så här att dels ska vi ställa den här Sveriges fulaste gris på plats. Som den lille Ingemar försökte länsa både ovanifrån och så här. Via magen. Jag har en fråga innan du ska få prata om ditt bokurval. När kom litteraturen in i Filip Sandéns liv? Minns du det? Ja, det var på något sätt jag som kom in i litteraturen.
för att vara riktigt självupptagen redan. Mm. Så, för jag kunde läsa väldigt tidigt. Mm. Jag skrev och läste som 4-åring. 4-5 där började jag. Och så tyckte jag att det var så fantastiskt det här med... Jag hade sett på tv om någon författare, tror jag. Mm. Att vi hade precis fått tv då. Mm. Och jag tyckte det såg så fantastiskt ut, det där man sitter och skriver och hittar på. Så då satt jag igång och skrev en roman. Minns du? Ja, minns. Vad den hette också? Nej, det gör jag inte. Men det var om en spion. Det var en engelsk spion. Och det var någonting med det goda mot det onda och så. Ja. Men det var inte själva innehållet, och det är ju förfärligt då, typiskt skådespelaktigt. Det var inte själva innehållet som var viktigt, utan det var själva rollen som författare som jag tyckte var så enormt fantasiägande och vad den förde med sig. Så småningom lyckades jag frigöra mig från mig själv och börja intressera mig för litteratur på ett annat sätt. Så först kom alltså skriften? Först kom skriften, ja. Mm. Jag tycker fortfarande det är roligt att skriva. Jag tycker det är väldigt... Det är ansträngande på ett slags belönande sätt. Mm. Därför att när man får till en vändning eller en mening eller en fras, så är det väldigt... Om man tycker att det svänger, så är det väldigt skönt. Men skriver du så... När du skriver du fiktion eller... Försöker du formulera dina egna, så att säga, tankar kring tillvaron och din egen person? Sådana saker. Kommunikation, brev, mejl. Men också ibland när jag regisserar föreställningar, så kan jag få en förfrågan om att skriva någonting om dramatiken eller pjäsen eller hur repetitionerna har varit. Så där. Och det där tycker jag är rätt kul. Jag tycker det är kul med att sälja kultur. Själva kulturinformationen tycker inte jag är så rolig. Jag har träffat mig genom karriär, träffat på många marknadsförare av teater som försöker hålla kvar någon slags finhet kring uppdraget och vara informera om kultur och dess värde. Men jag tycker det är roligare med lite mer såna här säljtexter om kultur. Det tycker jag är kul. När man populariserar det utan att för den sakens skull vara svekfull mot material. Du svänger till det för att få det mer tillgängligt helt enkelt. Ja. För också för att förstå vad fan det handlar om. Du sitter, och det är ju inte någon liten nätt volym du sitter med där. Nej, jag tänkte det. Du har bad mig att ta med böcker som jag tycker om. Och det är inte alltid jag läser såna här böckerna på modet. Men det här var någonting som jag... Som attraherade mig. Detta är då Lydia Sandgrens samlade verk. Många känner igen den. Den har varit mycket läst och är mycket läst och är mycket älskad med rätta. Och nyligen prisbelönad. Nyligen också med rätta. Prisbelön tycker jag. Det är ett sällan skådat arbete som man håller i när man läser den här boken. Sällan skådat i den bemärkelsen att den är så rik. Vet du vad den är som? Jag tänkte så här, den här boken är som en blandning av liksom en essä av Torsten Ehrenmark och en jättetjock roman av Dostojevskij. Alltså hon lyckas kombinera de här. Det är väldigt lättläst, samtidigt som det ställer krav på inlevelse och fördjupning. Ja. Jag tycker den är helt otroligt kul. Sen är det ju så att jag är ju född i Göteborg. Just det. Och det gjorde också att jag blev liksom attraherad av det. Hon talar ju själv om det i intervjuer, Lydia Sandgren, att jag förstår inte att den här staden aldrig har blivit mer presenterad i litteraturen. Men här får Göteborg plats. Var och varannan sida innehåller ortsnamn och gatunamn. Platser där jag varit, som jag kan relatera till, som jag vet hur de känns och hur de ser ut. Och det kan jag väl säga om mitt läsande, att jag är inte så bra på att läsa om sånt som jag inte kan relatera till. Jag har svårt att öppna upp för helt andra miljöer och helt andra konflikter än de jag kan identifiera mig med någonstans. Tycker du att det är en brist? Hos mig, ja. Ja, det tycker jag. Mm. Det gör det lite, liksom sådär, lite dävet ibland. Mm. Därför att jag tvingar inte mig själv ut i andra miljöer. Som jag kanske borde. De som inte har läst samlade verk, jag har inte läst den, för jag tillhör de här som
väntar i och med att du talade så mycket om den. Den måste få kallna lite grann. Så jag ska läsa den i jul, på min tanke. Men varför ska man läsa den? Ja, du har ju pratat om blandningen av herr Marko Dostojevskij. Rör den sig helt och hållet i nutid? Nej, den gör den inte. Utan den hoppar runt lite i tiderna. Det är minnen och det är framåtblickar ibland. Där finns en storylines som utgår ifrån den här medelåldersmannen som har kommit till en punkt i livet när han måste göra upp med sitt eget skapande och med sin egen tillvaro. Och det faktum att den kvinna han älskade, som han har barn med, försvann. Hon försvinner på ett mystiskt sätt, kan man säga. Så, och det antyder ju också att det finns många olika genrer i boken som hon på något fantastiskt sätt lyckas skapa en egen estetik runt de här olika. Så det finns gåtor i romanen som läsare triggas av också? Alltså. Absolut, det är en thrillerlinje som är jätteintressant. Var tog hon vägen? Varför försvann hon? Och den frågan får du aldrig svar på riktigt, kan jag säga. Och det gör att boken lever vidare i dig. Du fantiserar mycket om det. Och sen har den olika berättarperspektiv. Dottern till exempel till det här paret. Mamman som försvann, pappan som har en kris. Dotterns jakt på mamman tillsammans med sin bror. Så småningom går hon igång med det. Där finns hur litteraturen, den här pappan är då förläggare. Önskat att han kunde skriva den stora boken själv, men blev förläggare och det har pinat honom hela livet. Där finns en mycket nära vän till pappan som heter Gustav, som är en konstnär. Där finns familjemedlemmar. Det rör sig mellan en slags borgerlig kultiverad överklass och en slags lägre medelklass, arbetarklass. Och som sagt, alla de här ortsnamnen som man... Var det länge sedan man var vid Skanstorget och längtade efter Skanstorget i Göteborg. Och Kastellgatan och Haga. Så kan man gå in i den här boken och få sitt lystmäte. Och för mig var det ju särskilt roligt eftersom jag har varit på alla ställen och vet allting. Så att den här identifikationen med den här generationen, när jag själv bodde i Göteborg. Ja, man får syn på sig själv. Sitt eget åldrande, sina egna hemligheter, saker man gärna pratar om, saker man gärna inte pratar om. Den är så rik liksom, och den här blandningen mellan fiktion och sanning som boken pendlar mellan är en enormt fantasiägande, tycker jag. Det är underbart som den goda litteraturen gör, den får en att få syn på sig själv. Både lustfyllt och smärtfyllt. Ja. Men du... Vet du vad Lydia Sandgrens trösteläsning är? Det är den stora stockholmske melankoliken Hjalmar Söderberg och den allvarsamma leken. Det förvånar mig inte att du säger det. Till. Och det får mig att känna mig ännu starkare knuten till henne. Ja. Hon är en mystisk person. Mystisk för att hon inte... har skrivit någonting eller gett ut någonting tidigare. Hon är ju terapeut och psykolog. Och hon påstår att det tog 8 år att skriva den här boken. Och hon säger det på ett sånt där sätt som... Och det vet jag inte om det var därför också jag blev så lockad att läsa boken. Hon påminner om Katharine Hepburn, som jag alltid haft en enormt svag punkt för. Ja. Och som också har en integritet, ja. Ja. Hepburn alltså. Ja, just det. Maria Wine, Katharine Hepburn, Lydia Sandgren. Där finns någon slags, hur ska jag säga, den rödhårigas kreativitet. Där är någonting med detta som jag tycker är fantastiskt. Men det är ju lustigt att du säger det med Söderberg. Det är också en sån här författare som jag mötte som mycket ung och väldigt och alltid burit med mig. Som alltid kommer att läsas, tror jag, upptäckas. Av nya generationer. Ja. Om någon skulle fråga mig, är det någon rekvisita från litteraturen som du kommer ihåg? Så är det de där röda handskarna. Som hon som står i handskbutiken på Sturegatan i förvillelse. Hon säljer ett par röda handskar.
de har jag alltid burit med mig. Mm. Alltid när jag går på Sturegatan så är det Hjalmar Söderberg. Och det kan jag säga, det är en av de få anledningar, riktiga anledningar förutom mitt yrkesliv som har gjort att jag stannar kvar i Stockholm. Det är att här kan du ta promenader som Hjalmar Söderberg och Strindberg kunde ta. De har inte rivit allting, det går fortfarande att gå genom Humlegården, ner över Stureplan, förbi Nybroplan, mot Gamla stan. Det går att göra de där turerna. Mm. Och då kan man säga så här att man knyter ett band om Lydia Sandgrens samlade verk och så lägger man till Hjalmar Söderbergs Den allvarsamma leken. Så får man en fin julgåva att ge bort. Verkligen, ja. Det är en bra kombo. Ska vi ta nu någonting som man säger, something completely different? Ja, det ska vi göra. Vad väljer vi då? Ja, då skulle vi kunna ta den här till exempel. Ja. Lyfter jag på grisen. Ja, du är välkommen. Jag ska inte fråga hur gammal den är, men var den ny när du fick den? Eller? Ja, det var den. Ja, okay. Och jag är ju 62 i år, så ja. Att den är ju ganska gammal. Den är ganska gammal. Sleten gris kan vi säga. Sleten gris. Nu ska vi välja någonting helt annat. Och det här är en bok som heter Sarajevo, minnen från en belägring av Jasenko Selimovic. Mm. Jasenko kom jag lära känna för många år sedan när vi gjorde en pjäs som heter Albert Speer om Hitlers rustningsminister som är byggd på en stor bok av Gita Serny som handlar om en nazists väg från ungdom till insikt kan man säga. Som förändrade mitt liv på många sätt. Det var som om jag blev lite vuxnare då. Mm. Jag tog ett steg. I livet tycker jag det är så. Det går 10 år och så händer ingenting. Och sen plötsligt är det någon liten grej. Och så känner man att nu öppnades en ny dörr. Nu tar livet en annan riktning. Den föreställningen var lite så. Det var den rollen där som öppnade upp nya egenskaper. Mm. Jasenko... Och utvecklade dig som skådespelare med ja, gjorde också, alltså. Ja, gjorde den. Och därför, och jag har hållit kontakten med Jasenko lite grann genom åren och han är ju uppvuxen i Serbien-Kroatien på Balkan. 1968. Ja, just det. Och han var ju med om belägringen av Sarajevo. Mm. Han var tonåring då och spenderade och var instängd där. Och den här boken handlar om hur det är att vara ung och förälskad och hungrig och nyfiken och längtande ut och efter livet och att inte kunna det. Mm. Att vara omgiven av förstörelse, död, blod, kroppar, lik, bombningar, vara instängd, inte ha mat, utsätta sig för livsfara för att komma åt ett bröd på andra sidan gatan. Hur gestaltar man detta? Men det lyckas han med så att säga, litterärt. Ja, det gör han. Ja. Han säger så att händelserna som beskrivs i den här boken är baserade på verkligheten. Mm. Jag har varit trogen sanningen så långt mitt minne har tillåtit. Ändå måste den som vill studera krigets historia vända sig till andra böcker. Därför att den här boken är alldeles, den är inte faktuell. Mm. Den är djupt personlig. Mm. Men det finns en, han klarar sig och han lyckas ju mot alla odds ta sig ut och lämna landet. Jag ska säga att belägringen av Sarajevo var den längsta belägringen i modern tid. Det ska man komma ihåg. Den inleddes den i april 92 och avslutades i februari, 29 februari 1996. Och han, 5 april tror jag den inleds, och han flyr i december 92. Åh fan, det är så länge. Så att han var där, han lyckades fly samma, dess första år alltså. Men den pågick alltså från 92 till 96. Man glömmer det. Men det ska man komma ihåg. Men under den här boken så får man också lära sig allt möjligt. Om hans historia, om hans familj, om hans käresta. Mm. De blir skitigare och skitigare, men de vill ha sex ändå. Mm. Och de lyckas vara tillsammans i källare och prång. Och han går på scenskolan samtidigt. Mm. Och får utbilda sig till skådespelare. Och så här. Men det här är då den vuxne mannens djupt personliga minnen av vad det gjorde med honom. Och det har präglat honom. Mm. Det har präglat hans politiska arbete och hans konstnärliga arbete i väldigt hög grad. Det har ju format honom. Mm. Men det är ju
Det är väldigt lätt att leva sig in i det. Det här är också en bok som talar direkt till dig. Mm. Det är väldigt svårt att undvika den. Han pratar om en kryp, alltså det var ju krypskyttar överallt i stan. Man visste inte vem som var fiende och vem som var muslim och vem som var katolik och vem som var kristen och vem som var kommunist och vem som var liberal. Mm. Du visste inte det här. Du kunde inte läsa det på folk. Mm. Och där är en krypskytt som har träffat barnet. En liten 3-årig flicka ligger livlös i famnen på en sjuksköterska som skyndat sig fram. Tätt efter henne följer barnets far, sökande efter en möjlighet att föreställa sig att detta inte hade hänt. Han viskar till henne, din pappa överger dig inte, pappa överger dig inte. Flickan läggs på en sjukhusbår och så vidare. Journalisten ställer en fråga till pappan som står med sitt skjutna barn. Och journalisten ställer en fråga, skriver Jasenko, som kräver ett hatfyllt svar. Och frågan måste ha varit, vad skulle du vilja göra med den som skjutit din dotter? Pappan flackar med blicken, men den här gången kan han inte vakna ur mardrömmen. Frågan står rakt framför honom. Långsamt, mycket långsamt, utan ett spår av hat, säger han. Hur kan man skjuta ett barn? Jag skulle vilja träffa honom. Dricka en kopp kaffe med honom och fråga honom varför han gjorde det. För jag måste förstå. Mm. Det är, så här är boken hela tiden. Mm. Det är ett jättestarkt och kärleksfullt berättande om en ung människas upplevelse under förfärliga omständigheter. För jag tänker, livet går vidare och det måste gå vidare, men minnet måste ju bestå. Och man måste ju påminna också en ny generation och även vår generation om det som hände. Visst är det så? Och då... Jag tror att det är riktigt. Det här är naturligtvis en sorglig bok, men den är full av ungdom och liv och längtan. Precis som det du säger, att man upprättar sin mänsklighet in i det längsta under de mest vidriga förhållanden. Och vad den egentligen handlar om är ju förnedring. Man tvingar människor till. Och han skriver visst också är det så att det syftade till att få människor att hata varandra. Ja, få grupper av människor att hata varandra. Ja. Det var dess liksom mål. Han säger att när de har fått oss att krympa till sammanbrottets gräns, då kommer vi att acceptera vilka politiska lösningar som helst. Mm. Inte bara lösningar, vi kommer att acceptera allt. Mm. Så, viktig bok och fantastisk bok. Den borde vara obligatorisk läsning för alla och inklusive gymnasieskolorna faktiskt. Skulle jag absolut vilja säga. Ska vi lyssna på lite musik? Det gör vi. Vi ber att Elin kommer upp på scenen än en gång. Och då ska hon få spela The Christmas Song.
Tack Elin för the Christmas song. Filip. Jag blir tagen av det där. Jag vet inte vad jag ska säga. Det finns ju en politisk del av oss människor. Mm. Och en sån här bok väcker en form för idealitet, uppror, protest, en känsla av politisk aktivitet som jag tycker är väldigt viktig. Det finns en moralisk konflikt som vi ställs inför stort och smått varje dag. Och den moraliska konflikten, det är där vi kan avläsa vår kompass, vad vi är, vad vi står politiskt och i grunden djupt mänskligt. Och den här boken, den får fart på de känslorna. Och då kan man verkligen säga att litteraturen spelar roll. Det gör den. Litteraturen spelar roll. Mm. I väldigt hög grad. Jätteviktig bok. Mm. Och jag tänker också, kan det också vara så i förlängning att det hjälper en också att förstå, människan är en sammansatt varelse. Och det är ju författaren till Sarajevo också. Han är ju han har ju varit så mycket. Han har varit teaterchef i Göteborg, han har varit chef för Radioteatern, han har varit EU-parlamentariker och en ytterligt stridbar och delvis kontroversiell debattör också, är det helt enkelt. Ja, det är han. Det är han är mångfacetterad. Ja. Det går inte att fånga in honom överhuvudtaget. Nej. Inte. Och det är det som är så fascinerande med honom. Mm. Och han räds inte. Och säga vad han tycker. Han är uppvuxen i en kommunistisk diktatur dessutom. Så vi var bjudna för, det var 20 år sedan nu. Jag var nybliven chef för Operan i Malmö och han har blivit chef på Göteborgs stadsteater. Och kinesiska kulturdepartementet får för sig att de ska bjuda Jasenko och mig och Peter Oskarsson som då hade var chef i Gävle på teatern uppe. På någon slags charmresa. Kina alltså? Ja, till Kina. Vi var tre. Peter kunde inte åka så han skickade sin producent Anna. Så Anna, Jasenko och jag var 3 veckor i Kina och kördes runt i Kina för att se på alla möjliga teatrar och byggnader och turistmål. Och ibland, och vi var också inbjudna då till såna här kultursamtal då som departementet hade ordnat. Reglerade där vi satt, du vet, i såna här stora såna där beige kinesiska fåtöljer i ett rum och så var det te-muggar och så styrde samtalet av politruker. Mm. Och Jasenko blev ju så förbannad, vet du. Han fick sånt påslag från det när han var liten hemma i kommunist Jugoslavien. Så jag fick liksom, sitt nu bara kvar, sitt kvar, vi snackar efteråt, ta det lugnt nu. Liksom. Men han har... Jasenko har en slags instinktiv motvilja mot kollektiviseringen och mot förtrycket. Och så. Mm. Ska vi ta ett kliv till en annan kontroversiell herre? Kontroversiell, det var slarvigt ut. Men ska vi ta ett kliv över till, snarare så här, till en kontroversiell, intellektuell och samtidigt också mycket intressant författare. Vem tänker jag på då? Jan Myrdal, En kärlek. Och det är ju Maj, En kärlek. Maj är då inte månaden han syftar på, utan en kvinna. Och det är väl en titel man inte direkt kopplar ihop med Jan Myrdals författarskap. Maj, En kärlek. Man skulle inte tro att det var Myrdal som hade skrivit en bok som hette så. Mm. Men det hade han. Och det här var en ren slump. Jag undrar just hur stöter du på den? Är du en intuitiv läsare? Ja. Alltså så där, du bara... Ja. Ja, antikvariat, bokhandlar. Jag har någon slags kompass där. Mm. Och jag vet ärligt talat, det konstiga är när jag öppnar den här boken så står det 10/1/99, söndag kväll, då när det vände, frågetecken. Har du skrivit? Har jag skrivit. Och jag försöker tänka vad jag var 99. Ja. Och... Jag tror jag vet. Mm. Det hade med min tid i Danmark att göra. Mm. Den här boken är en mycket märklig bok. Det är en... Hur ska man säga? Tänker Jan Myrdal som pratar om kärlek, svartsjuka, sexualitet på ett Jan Myrdalskt sätt.
den är totalt oromantisk. Den är helt osentimental, men full av känslor och indignation. Han beskriver gärna sig själv som den bästa av män och den förnämste och mest medkännande av älskare naturligtvis. Se där, ja. Där pågår någonting under som han inte kan styra. Mm. Där pågår en kaotisk ung mans längtan efter sammanhang, värme, okommenterad trygghet. Och det är han inte medveten om. Så den är rörande? Ja, så att, och han kan det. Inte styra det här riktigt? Nej, han kan inte styra. Jag vet inte om jag är lite köksterapeutisk när jag gör den analysen, men jag tycker mig ana att det finns en sån underström i boken, och den tycker jag, den blir man väldigt drabbad av. Alla meningar är väldigt korta. Mm-hmm. Min anmälan gjorde stor skandal. Överläkaren var mycket upprörd. Det var hans brorson. Sekreteraren skrev på. Alltså, hon drog ut den ur maskinen, gav mig den att läsa. Jag stavade mig igenom den rumänska texten. När det var gjort undertecknade jag alla tre. Punkt. När vi sen kom ner till Majs sjukrum var den unge gynekologen redan där. Pang. Alltså så här är det. Men man hör nästan hans närmast smattrande röst i bakgrunden också. Ja, det gör man. Det gör man. Jan Myrdal avled 30 oktober var det väl, va? Ja, han blev 93 år. Är det hans andra hustru han talar om? Alltså? Ja, det är det. Det är så. Det är hans andra hustru. Maj Lidberg heter Maj hon, Lidberg, ja. Helt riktigt. Han hade ju fått ett barn med sin första hustru, tror jag. Stämmer det? Ja, jag är nu inte mer än vad jag vet. Men han fick ju ett barn med denna Maj. Ja, så dotter, var det. Ja. Just det. Men mitt i den här myrdalska ordnandet, och man kan också säga ofrivilliga fördömandet som han håller på med, när han sorterar människor i fiender och vänner och sådär. Mm. Allt det där är bara som ett resultat av det stora kaoset som är hans inre, som är människan. Vi tog taxi till Skånegatan, punkt. Maj satt tyst bredvid mig, punkt. Hon såg spänd ut, punkt. När vi kom fram och jag betalade var det strålande sol. Maj gick tyst bredvid mig uppför trappan. Jag låste upp. Maj hängde av sig den grå kappan, tog av sig basken. Armbandet klirrade. Hon ruskade på huvudet så luggen blev fri. Hon stod framför mig nu. Hennes vita skjortblus var fräsch. Och så vidare och så vidare. Det här är som att läsa scenanvisningen i ett filmmanuskript. Det är ett skelett av aktioner och betraktelser och reflektioner. Men det är inte stora beskrivningar om hur det kändes eller vad det var eller vad det betydde. Det är inte det. Utan det är en rapport. Men är det så att du som läsare känner att du fyller i och du bygger på skelettet? Precis så är det. Ja. Och det är därför den här boken gjorde sånt enormt intryck på mig. Dels för jag blev så förvånad över att den så genomfyrkantig och komplicerad politisk varelse som Myrdal kunde prestera det här. Ja. Eller det gav mig så enormt, jag blev så överraskad. Mm. Sen hade jag ju tidigare då läst hans, de här pubertet och barndom och de här, som slog ju ner som en bomb i det stockholmska, inte minst stockholmska borgerskapet. Mm. Och att, om man talar om då den bildade socialdemokratin, Alva Myrdal, ett konsortium, så de som växte upp med den social, som många kallar socialfascistiska revolutionen i Sverige, så slog ju de böckerna ner. Det var ju den bildade socialdemokratin under 80-talet älskade att läsa de här böckerna. Mm. Och det är också intressant med den sviten, att för sen, han hade ju syskon. Som sa att så här var det väl ändå inte riktigt. Men det visar också i en familj, så om det finns ett antal barn, så har man, varje enskilt barn har sin bild av familjen. Ja. Av interaktionerna, tänker jag. Ja. Vad är sant och vad är falskt? Ja. Utifrån barnets perspektiv. Ja. Men han är, tycker jag då, hänsynsfullt uppriktig med vad som hände. Mm. Och med hans egen, även om han vill framställa sig som en duktig ung man, så har han inga problem med att vidgå de fel han begår. Och de misstag och de val han träffar. Sen var ju Jan Myrdal
Vi ska gå vidare till något annat. Jan Myrdal var ju en stor kattvän. Jag tror att hans sista katt, Sushi, dog strax innan honom. Sen hade han en katt. Och det var, den där katten förde ju någon slags djurisk alkoholpolitik. Så den katten var ju rätt underbar, för den bet de gäster som Myrdal hade, inklusive Myrdal själv, när de blev för berusade. Då fick de sig ett bett. Tycker jag var härligt. Då blev den aggressiv helt enkelt. Och det var när det var den hade inte tränats började till upplösas. Detta. Jag vet inte. Den kunde den hade någon den förnimmelse. Då blev den på hugget helt enkelt. Det var ett glas för mycket. Gud vad roligt. Hans bibliotek, han hade ju ett enormt bibliotek också som inrymde, vill jag minnas, i runda slänga 50 000 volymer. Däribland en herrans massa Georges Simenon, alltså med gredäckare, både på franska och svenska. Det var en förbläs. Ja, en stor förbläs. Du har någonting på läppen nu, Filip? Nej, jag kan inte så mycket om Myrdal. Inte du jag heller. Se, men han fascinerar ju. Ja, det gör han. Han gör ju det. Och sen är han ju... Han fascinerar och han upprör, om man ska ta vår person, också så mycket. Absolut. Det finns... Han säger själv att det här är inte en bok om förälskelse. Ordet är kärlek. Mm. Att älska är något annat än att vara förälskad. Mm. Detta är en berättelse om en passion. Mm. Vår kärlek är inte bara en i långa stycken självvald, blind, erotisk besatthet. Där också själva den inre värdigheten offras. Den är djupare än så. Den är en stark politisk och intellektuell gemenskap. En kärlek som dock med nödvändighet sprängs upp. Kan du skriva under på det? Jag vet inte. Nej, jag tror inte det. Men för honom var ju politiken och erotiken samma sak. Ja. Uppenbarligen. Mm. Och därför är den här boken fantastisk. Med det där tillägget. Lika passionerat erotisk som politisk alltså. Ja, det skulle jag vilja säga. Ja, säkert. Ja, fascinerande bok. Och väldigt också då som... Ja, det går att leva sig in i det. Och det var originalet, men den kom faktiskt en nyutgåva här om... Här om året där Myrdal själv skrev såväl för som efterord. Oj, det måste jag kolla. Ja, jag har kommit ut. Aha. Nu ska du plocka något annat. Jaha, okej. Okay. Vad väljer du då? Annat. Då kan vi välja motsatsen till Eller Jan Myrdal. Eller Bellevi, nu är du fri. Ja, alltså, ja, nu väljer vi motsatsen till Jan Myrdal. Ah, det är en ung dansk författare. Din som danska heter, gen. Min danske vän som heter Thomas Korsgaard. Känner du honom också? Thomas Korsgaard känner jag också. Ja. Han är en av min dotters... Varför sa jag att det var din danska gen? Förklara. Vad har du med Danmark? Nej, men jag flyttade till Danmark på slutet på 80-talet, 89-90. Och var gift där och bodde i 15 år i Danmark. Mm. Och är där ibland och arbetar. Och sätter upp föreställningar och sådär. Jobbar där ibland. Och har en dotter som bor i Danmark. Mm. Och då en exfru. Och exfruns nya man som är musikteaterproducent. Så att han och jag brukar kalla honom för min nya man. Mm. Min nya man. Mm. Och han och jag har en väldigt bra kontakt. Exfrun är sällan där. Hon är ute och gör film runt om i världen. Så det är mest han och jag. Hon pysselplockar med annat. Ja, så det är mest han och jag. Han bor nu i vårt gamla hus. Den nya mannen. Och... I detta hus har också Thomas Korsgaard också bott. När han kom från Århus som 20-åring. Visa upp omslaget. För det här är ju en författare som mig veteligen inte... Han har skrivit 3 böcker tror jag. De är inte översatta till svenska. 2 romaner och en novellsamling. Ja, helt riktigt. Ja. En barnbok som kom ut nu också. Han är oerhört produktiv. Ja. Den första boken kom för några år sedan, hette Hvis der skulle komme et menneske forbi, om det skulle komma förbi en människa, om en människa skulle gå förbi. Mm. Och den andra boken heter En dag vil vi grine, är det. En dag kommer vi att skratta åt det. Och det här är bägge, kan man säga, barndomsskildringar, ungdomsskildringar. Någon slags för biopic är de väl, men inte bara det. De fördjupar hans upplevelser i sin stil, i sin stilistik. Mm. Så litterärt är de väldigt personliga. Stilen är personlig. Mm. Men de är framförallt hänsynsfullt uppriktiga mot en ganska tuff barndom ute på en vad ska jag säga, nordjylländsk ute på landet, en liten by.
med en jättetuff familjeförhållande. Jag har för mig att han är inspirerad bland annat av Edouard Louis, eller inspirerad, men han, och Edouard Louis har också skrivit om en mycket tuff uppväxt. Och där också, precis som jag förstod i hans första bok, att när Edouard Louis skrev om sin uppväxt så kom det fram människor som sa, nej men det, så här var det inte alls, så hemskt var det inte alls. Och det råkade Korsgård också ut för, att, att det kom liksom... Han är, man kan säga att han är väl släkt med Knausgård på det sättet, att den är först en hänsynslös ungdomsskildring av skildring av familj och hans bestemor, bestefar. En totalt stenhård, kulturlös, remouladespisande dansk landsby. Är det, om människor nu tänker, men det här är på danska, hur ska jag våga läsa det? Är det ett svårt språk? Kan man våga sig dyka ner i denna bok i original? Ja, man kan försöka. Alltså det här mottogs med stor förvåning och jubel när den här boken, hans första bok kom. Också uppföljaren som också blev bra. Tvåan brukar ju ofta vara en missräkning, tvärtom. Han har blivit hyllad. Och hans novellsamling också. Hans novellsamling är jättebra. Så han är väldigt hyllad och har på ett par år seglat upp på den litterära danska parnassen. Fått stora internationella pris, fått utmärkelser. Dessutom är han en otroligt charmerande och humoristisk ung författare med skådespelarambitioner. Han är en artist också. Men han, jag tror att på ett svar på din fråga, ja. Jag tror man kan försöka. Det är klart att det är massor med danska ord som kanske inte en svensk vet vad det är. Så här, han drejede mine tæer runt. Han drog runt mina fötter, mina tår. För han läser in over mig innan han la sig på mig. Ropen och saulen, ropande, skrikande och dräglande. Den beskitte tröje skrapade hen över min rygg. Den skitiga tröjan skrapade mot min rygg. Där fick vi en dansk språkövning också. Ja, alltså man kan, om man är intresserad av ett nytt författarskap av stor kvalitet, av stora mått. Då vänder jag mig till någon här och så säger att titta nu på honom, Svenska Bokförlag. Och låt översätta och ge ut. Thomas Korsgård. Thomas Korsgård, han är ett par och 20 och han är en stor personlighet. Ska vi hinna, vad tror ni, ska vi hinna en bok till? Lite kort, och sen så ska vi låta Elin äntra scenen igen här i hörsalen. Vad väljer du då? Ja, då väljer jag en bok. Den här boken, det var den jag läste sist. Det är en bok av Paul Auster. Titta, så lämpligt. Vinterdagbok. Ja. Den heter Vinterdagbok. Ja. Och det står så här att under sitt 63 år möter Paul Auster plötsligt sitt eget åldrande. Och när jag läste den där baksidan så tänkte jag, yes. Återigen så fanns det någon broslagen mellan innehållet i boken och mig själv. Jag kunde relatera till den. Så det, vad är det han reflekterar över? Han reflekterar över sitt liv. Ja. Och hur det är nu. Det kommer till en vändpunkt i boken. Att okej, nu har jag ålderdomen framför mig. Det jag nu har berättat om, det har varit. Och det har varit med att skapa mig. Och gjort mig till den jag är. Jag står här nu. Hur fan ska jag gå vidare? Det här är ju en jobbig ålder. Jag är 66 år. Och han är... I den här boken är han 63. Alltså, det här mellan 60 och 70 är en konstig ålder. Jag ska bara varna alla er som så småningom kommer dit. Därför jag har åtminstone upplevt en stor identitetslöshet. Jag vet inte på vilket ben jag ska stå. Jag förstår inte längre vem jag ska vara lojal mot, vem jag ska solidarisera mig med. Jag förstår inte vem jag är. Jag tittar mig själv i spegeln. Jag vet inte hur jag ska klä mig. Jag har inne i en sån här superålderskris, kan jag säga.
Och nu med corona när jag har varit mycket i karantän och jag tänker jag kanske Och du möter denna dunkla varelse varje dag. Ja, jag möter denna dunkla varelse varje dag. Det är det värsta med coronan och att man inte får jobba. För när man jobbar så behöver man inte konfrontera sig med de här tankarna på samma sätt. Men frågar jag då, hade den 42-årige Filip Sandén uppskattat den här vinterdagboken? Ja, det hade jag kanske gjort. Jag hade läst historien om hans äktenskap, hans förhållanden och hans föräldrar och hans skapande och hans resor. Mm. Jag hade kanske uppskattat dem mer som storytelling. Mm. Men nu i bakgrund av min eget åldrande, i skuggan av det så får boken ett helt annat innehåll därför han reflekterar över sitt eget åldrande. Mm. Och då blir det lite tröst. Mm. Det är ju liksom lite tröstläsning också för en äldre herre. Sen är han ju... Han är en New York-jude med massa underbar judisk humor. Mm. Och det är sånt som jag sätter pris på. Mm. Och som jag till stor del som man kan sakna om man bor i Sverige. Det här är ju en mentalitet som ligger mig närmare kanske än Per Gunnar Evander. Ja. Jag vet inte, utan att säga något dumt om Per Gunnar Evander. Men det här, den här kultursfären, den här bakgrunden och den här humorn, den tilltalar mig oerhört mycket. Mm. Han har gästat vår författarscen ett flertal gånger, liksom hans fru Siri Hustvedt. Siri Hustvedt, ja. Kära återvändare till internationell författarscen kan man verkligen säga. I dina drömmar talar du med din far. I många år nu har han besökt ett mörkt rum på andra sidan medvetandet. Där sitter han vid ett bord med dig under långa avspända samtal. Lugn och eftertänksam. Alltid vänlig och välviljande. Alltid uppmärksamt lyssnande på vad du har att säga. Men så snart drömmen är över och du vaknar kan du omöjligt komma ihåg ett enda ord som någon av er har yttrat. Och då skriver han det om en pappa som försvann väldigt tidigt och som var oerhört frånvarande och som har pinat honom. Mm. Men han har ju också det här fantastiska att Paul Auster erkänner liksom livets nyckfullhet och han menar att ödet griper in. Han har ett sätt att prata om ödet som en sån här grekisk tragedinivå. Han tycker att det är helt okej att säga att sorry, I didn't know. Det här var inte mitt fel. Det här var Gud eller det här var någon. Alltså, han är en väldigt vanlig människa. Mm. Han försöker inte vara etiskt finare än oss andra bara för att han skriver böcker. Mm. Vad härligt att få lyssna på dig innan Elin som sagt ska äntra scenen. Då ska jag bara tipsa om de här tre. Vi gör jättefort. Yes. Jag har valt tre nordiska författare. Jag tycker att man ska äntra en isländsk fisketrålare i Einar Kárasons Stormfåglar. Man befinner sig mitt ute på havet i ovädret. Det är iskallt. Det gäller att sträva vidare, att försöka överleva denna storm eller bara gå under, passiviseras, lägga sitt hörn. Den här boken fick i sin svenska översättning Kulturhuset Stadsteaterns internationella litteraturpris i år. Lysande översatt av John Swedenmark. Läs den. Den är tunn. Men brottsjöarna kommer att skölja över dig så snart du börjar läsa den. Sen ska man också kliva in på en något sunkig restaurang som heter The Hills i Norge, i Oslo. I Mattias Fallbackens bok The Hills, och så heter ju alltså restaurangen också. Möt kyparen som har jobbat där i 13 år kanske. Möt hans kollegor, huspianisten, källarmästaren, kocken, servitören. Möt stamgästerna. Det här är en våldsamt underhållande och vitter och bizarr historia om en kypare som så att säga börjar tappa greppet på sin arbetsplats. Det blir allt vildsintare. Jag vill inte säga Fawlty Towers, men det är oerhört underhållande och så välskrivet. Går du att göra teater på den? Läs den och gör ett försök. Ja, gör ett försök. Ja. Och sen Strega av Johanne Lykkeholm. Apropå Danmark, man kan ju kalla Johanne Lykkeholm för dansk-svensk författare faktiskt. Det här är hennes andra bok och det här är som att träda in i en katedral av språklig skönhet.
Det svenska språkets alla valörer, dess rikedom lyfts fram i denna underbara roman om 9 kvinnor som befinner sig på ett litet hotell i norra Italien i porten Strega. Det är bara det att ingen kommer till hotellet, men de dagliga sysslorna ska skötas dagligen. Och så finns det något slags hot. De är 9 personer, 9 individer, men överträder någon av dem någon gräns, då ska alla bestraffas. Det är en betvingande roman som Johanne Lykkeholm har skrivit, och hon är ju i början av sitt författarskap. Så, nu kära Elin, White Christmas som avslutning på detta samtal mellan Filip och mig. Underbart. Tack så hemskt mycket Elin Andersson med sitt flygelhorn. Tack Filip Sandén. Och vad hittar vi här under granen? Ja, vad hittar vi väl där? Vi hittar ju lite julklappar. Jag tänkte att ni skulle få välja varsin julklapp, men jag känner mig liksom så spralligt glad över detta möte, så ni får 2 var. Oh. Ja, då ska Elin, varsågod. En liten ljusstake. Jag säger nu inte vad det är. Nej, det var ju fel. Men den finns faktiskt på bild där också. På kartongen. Och farbror Filip, du ska få någonting som är kraftfullt och vackert och gjutet i betong. Varsågod. Får man öppna nu? Eller? Det får man göra. Ja, jag tycker nästan det. Elin, vi öppnar nu. Varsågod. Och så ska Filip får det här som får vi alls, 2 paket? Ja, ni får 2 som alls icke är en ljusstake på något sätt, utan något helt annat. Helt annat. Nej, jag blir för nyfiken. Elin Andersson, Filip Sandén och farbror Fast säger god jul, gott nytt år, ty det kommer ett nytt och mycket gott år. Det är jag förvissad om. Det är väl ni också, va? Ja. Ja. Tack och god jul. Öppna nu ska vi se.